Den här videon går ut till mina tittare i Florida, Tennessee, Pennsylvania, Washington D.C., New York, Massachusetts, Manitoba, Alberta, New Jersey, Ontario, Missouri, Utah, Nevada, Kalifornien och Washington State. Kväll nummer 2 av försäsongen är över. Första, Florida Panthers vinner den 2 matcher de hade mot Nashville Predators. Första 3-2. Andra 6-2. Första matchen. Andra perioden. Sam Bennett gör mål. 1-0 Panthers. Sen Florida gör 2-0. Hunter St. Martin. Och sen Rasmus Asplund gör mål. 3-0 Florida. I tredje Cole Smith gör mål för Nashville. Och sen Joakim Kemell gör mål för Nashville igen. Det är allt för första matchen. 3-2 Florida. Andra matchen. Det var 6-2 Florida. I första Sam Reinhart gör en maxspelmål. 1-0 Panthers. Och sen på maxspel igen. Florida gör 2-0. Josh Davies. Och sen efter det Florida gör 3-0. Jesper Bokvist på maxspel. Och sen Gustav Forsling gör 4-0 Florida. Och sen för Nashville Jake Lucchini. Det är 4-1. Det är för första. För andra Patrick Gillis gör mål. 5-1 Florida. I tredje Adam Bokvist gör 6-1 Florida. Och sen Steven Stamkos gör andra mål för Nashville på maxspel. Och det är allt. Florida vinner 6-2. Nästa. Philadelphia Flyers mot Washington Capitals. Philadelphia vinner 6-2. I första perioden Philadelphia gör 1-0. Bobby Brink. Efter det Philadelphia gör 2-0. Morgan Frost. Efter det Andrew Crystal gör mål för Washington. 2-1 Philadelphia efter 1. I andra Joel Farabee gör maxspelmål. 3-1 Philadelphia. Och sen Ivan Miroshnichenko gör maxspelmål för Washington. Så det är 3-2 för Philadelphia. Och sen i tredje Bobby Brink gör mål. 4-2. Olle Lycksell gör mål för Philly. 5-2. Och sen Morgan Frost gör 6-2 för Philadelphia på maxspelmål. Och det är allt. New York Rangers vinner över Boston Bruins med 3-2. I första perioden Cole Kopke gör mål för Boston.
1-0. Och sen Victor Mancini för Rangers. Jämnar det. Philip Hedl gör maxspelmål. 2-1 New York. I andra Trevor Kuntar gör mål. Jämnar det på 2. Och sen i tredje Alex Belzil gör mål. 3-2 New York. Och det är allt. Edmonton Oilers, Winnipeg Jets. Edmonton Oilers vinner 3-2 i övertid över Winnipeg. Första perioden, David Gustafsson gör mål för Winnipeg, 17 sekunder in. Och sen Sam O'Reilly jämnar det för Edmonton 3 minuter senare. Och det är allt för första. Ingen mål i andran. Så vi går till tredje. Och i tredje, Raphael Lavoie gör mål på maxspel. 2-1 Edmonton. Och sen Dominic Toninato jämnar det för Winnipeg 2-2. Och sen i övertid Cam Deanan gör mål för Edmonton. Och Edmonton vinner 3-2. New York Islanders, New Jersey Devils. Islanders vinner 4-2. I första perioden, Nico Hischier gör en maxspelmål. 1-0 New Jersey. Det är av första. I andra, Anders Lee gör mål för New York Islanders. 1-1. Sen Jesper Bratt gör mål för New Jersey. 2-1 New Jersey. Och sen Julien Gauthier genom det för New York Islanders. Det är för andra. Tredje, Camden Teesing gör mål för Islanders 3-2. Och sen i tömnet Simon Holmström gör mål för Islanders. Och det är allt. Ottawa Senators, Toronto Maple Leafs. Ottawa Senators vinner 6-5 över Toronto Maple Leafs i övertid. I första perioden, Jan Jenik gör mål. 1-0 Ottawa. I andra, Matthew Nyes gör mål. 1-1. Cole Reinhardt gör mål för Ottawa. 2-1. Sen Adam Gaudette. 3-1. Det är allt för andra. 3-1 Ottawa. Efter 2. Och sen i tredje, Max Pacioretty gör mål. 3-2. Sen Austin Matthews gör maxspelmål. Jämnar det på 3. Och sen Max Pacioretty gör 4-3 Toronto. Sen Donovan Sebrango jämnar det för Ottawa 4-4. Cole Reinhardt gör det 5-4 Ottawa. Och sen med 22 sekunder kvar, William Nylander jämnar det för Toronto. 5-5. Vi går till övertid. Och i övertid, Carter Jakimchuk gör mål för Ottawa. 6-5. Ottawa vinner över Toronto. Utah Hockey Club
vinner 5-3 över St. Louis Blues. I första perioden, Dylan Holloway gör mål på maxspel. 1-0 St. Louis. I andra, Anton Malmström gör. Det var en egen mål av Utah. Så det är 2-0 St. Louis. Och sen Michael Carcone gör mål för Utah. 2-1. Kevin Connaughton gör det för Utah. 2-2. Och i tredje, Dylan Gunther gör maxspelmål. 3-2 Utah. Sen Simon Robertson gör det för St. Louis. 3-3. Logan Cooley gör det en utvisningsskott för Utah. 4-3. Och sen i tempnät Michael Carcone gör mål. 5-3 Utah vinner. Vegas Golden Knights vinner 4-2 över San Jose Sharks. I första perioden, Callahan Burke gör mål för Vegas. Drar för första. 1-0 Vegas. I tredje, i andra, Brett Howden gör 2-0 för Vegas. Och sen Thomas Uronen gör mål. 3-0 Vegas. Och sen i tredje, på maxspel, Macklin Celebrini gör mål för San Jose. Och sen på maxspel igen, Tyler Toffoli gör 3-2 för Vegas. Och sen i tempnät, Tanner Pearson gör mål för Vegas. 10 sekunder kvar. Och Vegas vinner 4-2 över San Jose. Och sista matchen, Calgary Flames vinner 6-1 över Seattle Kraken. I första perioden, Clark Bishop gör mål för Calgary. 1-0. Och sen Calgary gör 2-0. Matt Coronato. Efter det, Calgary gör 3-0. Adam Klapka. Det är för första. I andra, Jeremy Poirier gör mål för Calgary. 4-0. I tredje, Seattle gör en mål. Nathan Villeneuve. Sen Adam Klapka gör 5-1 för Calgary. Och efter det, Martin Furk gör 6-1 för Calgary Flames. Och Calgary vinner 6-1. Woohoo! Så allihopa, det är allt för den här videon. Tack så mycket för att ni kollade. Om du gillade den här videon, vänligen ge den här videon en tumme upp och prenumerera på min kanal Chris Sepidi Swedish Hockey Talk. Jag har 113 prenumeranter just nu, så jag behöver 887 mer för att nå 1000.
jag planerar att nå 1000 prenumeranter av 25 juni 2025. Så om du kan prenumerera, det ska bli mycket uppskattat. Okej? Vi ses nästa gång. Gaudreau strong. Snowy strong.